välkomna till GTA-serien! Och Valt Cam! Adrian Cam! Andreas Cam! Sprängdes du? Mitt... Nej, det var din helikopter som sprängdes. Jag trodde Andreas sprängdes det första han gjorde. Ja, vad ska vi göra idag, Andreas? Vi ska köra bergsjätter mot premiumplan. Premiumplan, jag gillar det. Får man ha Rick Grimes revolver, eller? Ja, det får du väl. Jävlar, du vet inte vad du ger in på. Va, va, va. Så att det är nog Kalle. Kalle och då Adrian mot Walter och då Andreas. Walter har det lilla planet. Andreas har premiumplanet. Väldigt premium. Tänker en dyr choklad och mörk choklad nu då. En poäng till Valle. Men jag trodde vi var ett lag. Jag måste bara ta upp vår poängapp, nollställa poängen och dra en poäng till Valle. Så att vi håller koll på poängen. Alltså man vill ju skjuta, det är det som är problemet. Man håller lite för länge där uppe. Ja, du säger det, Mo. Kalle sa innan vi började spela in att han hatar att vi säger Mo. Nej, men vänta, att vi du säger Mo. Mo. Ja, vi säger Mo. Jag säger du säger. Nej, vi säger du Mo. Du drar med allihopa i grunden med dig. Nej, vi gör allihopa det. Det var ett lag. Tänk så här, förstör jag GTA-seriens ratings. Oh, Kalle! Ratings. Ja, vi har ratings. Vi har ratings. Vi kommer bli cancelled ifall vi felar. Splay den där träffen. Splay kommer ringa bara, nej, nu får du slänga ner det här. Oh, Kalle, står du med nära? Alltså shit, jag ryker det. Alltså jag har bara stått still hela tiden. Alltså, jag rör mig jättelite bara. Kalle. Är det du som står högst upp på berget? Ja. Du kommer dö den här gången. Okej. Okay. Så jävla hårt, Kalle. Nej, jävla vad Kalle försvann! Va? Eller? Nej, klar mig. Va? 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 Jävlar. Hur? Jag brinner ju! Nej! Alltså, shit. Så där gör man. Jag brinner ju! Siktar man för länge, då dör man. Ja, fick Kalle! Nej, okay. Nej, fick du inte alls. Jag fick dig. Va? Va? Ja. Fick jag det inte? Ja, då fick ni 3 poäng. Shit, Kalle, PRO. De leder, Walter! Det där var inte premium. Det var visst inte premium. Det är det enda jag vet. Premium är det enda jag vet. Jag har levt med en silversked i munnen. Fick jag det inte där, Kalle? Du träffade mig, men du fick mig inte. Alltså, Kalle, på min skärm så sprutade det blod. Alltså, hela min skärm är helt röd nu. Ja, alltså, jag är täckt med blod för mig. Så. Alltså, Kalle, har du några cheat codes? Ja, jag har ju hexat ju. Har du hexat? Ja, jag har bara en knapp. Har du cheat codes och hexat? Hex. Andreas, gör en loop-de-loop-centaur då. Jag ska inte göra en loop-de-loop, jag ska bara göra en crash lite där. Adrian är död, demo! Nej. Åh, shit, de är så sega med revolverna ändå. Ja, det tar så långt till att om då. Du dödade mitt plan, jävligt. Ja, det var ju ditt plan. Ja, det var ju inte så märkvärdigt. Det var ju ditt plan. Det var inte ett premiumflygplan om man säger så. Nej, kan inte bli annat än nej. Är det någon idé att skjuta härifrån? Jag vet inte. Tror inte mig. Jag ser inga skott som kommer så jag tror inte det är värt det. Spar din ammo istället. Spar din ammo, lilla du. Åh, rulla! Alltså, det är det som är grejen! Ja! Så fort han börjar ladda om, då kan man inte göra kullerbytta. Jag gillar hur jag tar all ära. 1 poäng till lag Walter där. Ja, fast är det någon... kallt där. Jag tror jag fick båda. Ja, han rullar. Jag var så jäkla pro. Ja, nej, men då vänder jag då. Jag hade hoppats på rullade på vingen typ. Okej, Mo. Mo. Döda alla poliser kommer att döda mig. Little known fact är ju att de leder fortfarande. Nej! Nej, nu leder de ännu mer. De får ju poäng när vi råkar ställa bara mod. Får jag poäng för att skjuta ihjäl poliser? Nej! Yeah. Inte! Får minuspoäng, 40 stycken! Jag gör jättemånga. 40 stycken blir det! Nej, men vad? Har du 40 000 minus då? Ja. Okej. Okay. Ja, det är sånt man får leva med. Oh. Nej, det är ett jävla tåg som hindrar mig från att gå över det här spåret. Det kommer en massa konstaplar. Nu dör Kalle! Yeah boy! Där flyger nu kommer vi fatt. Det står 3-4. 4-3 då. Men alltså, det är ni som leder. No big surprise. Jag försöker. Alltså jag blir attackerad av polisen. Det här kommer inte vara så svårt. Ja. Adrian, såg du? Såg du? Hallå? Men. Polisen! Ja, nu får vi ju nog vänta tills polisen har stycket härifrån innan vi börjar. Ni kan ju ta alla bergstopp då. Du ser det som det är enkelt att springa från bergstopp till bergstopp. Nej, det är det väl. Nej, det är det inte.
Oh, det var ju en polis, jag håller på att ta en polis. Men polisen håller på att gå därifrån, så jag, ja, jag går upp här och sen så väntar vi lite. Ja. Alltså, polisen i GTA, tack för att ni förstör spelet ibland. Tack för att ni finns. Tack för att vi inte har den här möjligheten att kunna döda Kalle på vägen upp. Åh, oh, nej! Va? Jag blev efterlyst av det? Blev det? Ja! Vad fan? Vad gjorde du för någonting? Jag hoppar bara under hans fint. Du skulle dö, polisen är på min sida, fattar du väl? Alltså, får du bara iväg. Men Walter! Oh! Vi hade ju... Poäng 4-4 står det. Ja, ja, ja. Du dödade ju Kalle ja, också ja. Tydligen. Va? Fick jag? Åh, oh, jag dödade båda! Wow, wow, 5 poäng. Vem leder? Jo, det är vi, jo, det är vi. Åh, oh, shit! Alltså, du är sån iddy. Hade jag kraschat där så... Hade det ju blivit oavgjort, tänkte jag säga. Nej, en gangattack. Yes, de är på vår sida. Andreas, jag kraschar in i dig så att du inte dör. Vad fan var det för stil? Alltså, gangattack, ta bort det ur spelet. Varför hey, finns hey, det ens? Hej, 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 Andreas. Såg du? Jag såg dig, men jag var tillräckligt irriterad på gängen. Ska jag dra en quadruple kill igen då? Ja, det va. Problemet är att jag skjuter så fort de börjar ladda om så går det inte att göra den här kullerbyttan. Kalle! Woo! Dog du inte, Kalle? Jo, där dog du! Lite delayed för att du var uppe i luften ett tag, Anja. Jag flög som bara den. Oh, lala. Fan, jag håller på att dö. De kommer inte ta 3 poäng. De kommer komma fatta. Krascha eller ner i marken då. Eller nej, byt plan, nej, vet jag. Alltså, jag kan inte göra kullerbyttan när jag laddar om. Ja, ja, ja. 7 poäng till oss. Jag tänker sluta med den där. Okej, jag tycker att vi Andreas, vi måste nästan sätta en regel på att vi inte får krascha så här. Vet du, när vi börjar brinna, alltså att vi annars kommer vi vinna så hårt. Åh, oh, Kalle! Brödröv Kalle brukar kalla honom. Ja, hela tiden. Oh. Jag måste vända lite lätt då. Ja, det brinner. Det klart det gör. Det kanske har gjort länge, jag vet inte. Ja. Ja. Är det du eller en polis där uppe, Kalle? Det är jag. Det är du. Vad bra. Vad är skönt att höra. Det är jag bara. Bara lilla oskyldiga jag. Kalle. Som är beväpnad till tänderna. Kalle. Nu kommer jag här. Vart Andreas då? Är det för... Gang! Oh! Nej! Oh! Nej, jag knuffade av Walters brakdel. Va? Blindside. Vänta, dog det? Nej. Okej. Okay. Jag såg någon som stod där uppe på berget och bara, den där jäveln ska jag ta, men den dog i alla fall. Jag låter er faktiskt få poäng för det där. Åh, oh, Walter, gissa vad det finns för plan. Alltså idiot. Jag kan säga att... ni får faktiskt 3 poäng för det där. Så att nu står det 7-7 för att jag måste erkänna att jag tappade kontrollen på grund av att ni hade gjort så att jag började brinna. Och där var det faktiskt ni som dödade mig. Fair enough. Men alltså revolven är all ära, men muskedunden, när du har skjutit ett skott så kan du göra en kullerbytta direkt efteråt. Det kan du inte göra med revolven. Oh, så den är nuttig då. Ja. Putti nuttig. Ska jag klia dig på magen så du somnar? Ja. Är det någon som har somnat av att någon kliar dem på magen någonsin? Hundar skulle jag tro. Hundar? Ja. Katter också. Har Gizmo gjort det någon gång? Oh, när du har kliat dem på magen? Det räcker med att komma fram med handen så slänger han sig på ryggen och visar magen. Och sen somnar han till honom och sen kliar honom. Det jävlar, tror jag var illa om. Gizmo vill bara döda. Han vill ha blod. Ja, men han vill ha lite paus med övrigt och så. Ja. Det tror jag inte på. Alltså, oh, nej! Kalle! Kalle gjorde av sten. Nej. Det gör det. Alltså inte en enda skada. Inte en enda liten bit av skada tror jag. Baloo-planet är borta för övrigt. Aj, aj! Jag vet. Baloo-planet var ju det enda planet i mitt hjärta. Det står 7-7. En riktig nagelbitare. Jag tänker inte bita på mina naglar. Va? Mamma sa att det är jättebra att bita på naglarna. Mm, min mamma. Sen såg jag på televisionen att det bara är en fluga. Ja, det var Obama som införde det. Det kommer snart ut. Ja, Obama hade ju så här ett inslag i Lilla Sportspegeln. Han sa, bita på naglarna är jättekul. Man kan göra en sport av det. Försök få dem så korta som möjligt så utan att de börjar blöda. Kolla vad duktig jag är! Ja, nej! Okej, okay. Inga poäng. Ja, inga poäng. Fasken! Jävla Chetamo! Jag sparar precis i vraken. Jag såg det, Kalle. Vet du vad man säger? Dålig stil. Dålig stil. Det är en uppgörelse mellan mig och Andreas nu.
Okay, hold it. Hold it steady. Steady. Wow! Oh, nej. Oh, vänta, vänta. Ja, ah, det blev plus minus noll. Plus minus noll. Hur går det för dig, Andreas? Jag springer på landningsbanan. Mm. Jag gillar det. Det går bra. Det är ungefär lika intressant som typ så här 10 000 meters tävlingen i OS. Ska jag köra på honom? Ja. Okej. Okay. Hej Andreas, jag gör det lite mer intressant för dig. Okej, okay, jag gör det så här som så här MacGyver film. Och det är ju Och vi hann precis lyfta. MacGyver, du är jättebra. Hur kunde du göra så att planen lyfter fast vi inte hade någon bensin, MacGyver? Hur kunde du göra med en kokosnutt? Är du dum i huvudet, MacGyver? Ja, jag kallar det gummisnutt då. Kokosmjöl. Han gjorde bensin av gummisnutt och kokosnutten. Ja, han är sån MacGyver. Ja. Snorkråkorna var inte ens torkade. De var jättesvåra att arbeta med. Alltså, där var ju ett bra skott! Nej! Ja, Adrian där. Ett poäng till oss. Alltså, nu leder vi. Helt sju. Det där, nej, men usch. Vi leder nu med 8-7, som mamma sa. Min mamma rimmar bara. Kalle? Mm. Hur känns det att vara död? Jag vet inte. Alltså, jag är inte död, så jag kan inte besvara frågan. Ja, du brukar säga så. Bra svar, bra svar, bra svar, bra svar. Sassy. Är du Kalles manager? Där, vet du, masserad... Jag kallas advokat. Bra svar, bra svar. Säg inte att du dödar dem. Säg inte att du tyckte om att skära bort huden från dina offer. Nej, jag vet inte vad det känns. Jag har ju inte gjort det. Det är säkert jättetråkigt att skära bort huden sådär så att flagnarna syns och du är bara moa. Mm, de här bilderna som jag lägger fram på bordet här, de är inte jag som har tagit. Nej, jag tränar Photoshop på en fredag. Åh! Jävlar! Vad har du för någonting? Vet du vad jag ska göra för någonting? Nej. Jag ska ta er upp och ned. Vad är det där? Ett stort... Upp i luften hela dagen. En ballon med Vietnam flashbacks. Får jag dubbla poängen för att ta er upp och ner? Ja. Yeah. Vill antar jag. Sure. Fuck! Fuck! Åh, du reder ut det! Det var jättesvårt ju. En gång till. Alltså, nu upp i luften hela dagen. En gång till. Sött saker, mannen! Jag har sött saker! Jag hinner ta ett till. Jag är riktigt skraj. Hur ska det här gå? Ah, jag är upp och ner. Hur ska det här gå? Jag fick mig. Va? Fick han dig? Åh, en poäng till oss. Vi leder med 9-7. Åh, jäklar, jag hittade en liten glipa mellan... Lutar du dig nu i svängen? Ja, jag är rädd för att jag ska åka upp och ner. Du är som idiot. Var är du någonstans? På berget jag har stått hela tiden. Jag ser dig inte! Visa dig! Jag tänker inte åka upp och ner längre, jag blir rädd. Skjut lite flares. Men tänk på de dumna poängen. Okej, okay, alltså, ni kommer från två olika håll, jag kan inte hantera det här. Var är du någonstans? Jag ser dig inte. Det här påminner mig om Vietnam. Adrian och Kalle stod på ett berg, det gjorde de också i Vietnam. Åh, oh, Adrian studsade! Oh, va? Ja, okej. Kolla på det! Ah, nej! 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 Det var sen, så där var faktiskt bägge två. Så. Ja! Va? Du dödade mig! Yes! Va, du fick ditt tema. Kampionus, kampionus! Oj, varför ser vi det hela nu? Ja, med ett poäng, va? Det är ingenting. Ja, det tar vi på två. Vi har hela matchen, va? Två röda, eller hur, Andreas? Det tar på två röda. Enkelt. Är det final stand nu? Nej. Jag måste bara ta mig förbi alla de här övervattenskaktusarna. Vet du vad jag gör för någonting? Vad gör du? Jag gör någonting vi aldrig gjort på GTA-serien förut. Åh, vad händer? Aldrig gjort. Vi ska sätta igång en timer på 2 minuter. Wow. Och den som lyckas få mest poäng... Oh, vänta, jag tar sången för tidigt. Den som lyckas få mest poäng på de här 2 minuterna vinner. För att det står 10-10 nu. Wow, det här kommer bli en ultimate show. Ska vi börja då? För all del. Ska vi köra 10 minuter? Jag har börjat. Kör 2 minuter, damma igång den nu, nu kör vi! Damma igång den nu, vi är 2 minuter här. Ska vi köra 10... Ja, okej, ni leder. Men okej, vi säger att det är 10-10 säger vi. Den. Åh, vänta! Lyft! Okej. 2 minuter. När det plingar, är det över. Okej. Åh, det här känns så... Det känns så nytt det här. Det är som GTA-serien är på nytt född. Någonting måste ju hända nu. Någon måste dö. Kalle? Adrian? Kalle! Va? Nej. Dog du inte? Du sprutade blod ju.
Nej. Sprutade blod. Ja. Det kommer du inte långt på dig! Ja. Andreas, nu är vi tied. Nu är det 10-10. Okej. Är jag eliminated eller? Nej. Två minuter. Det är deathmatch i 2 minuter nu. Så 10-10. Ska vi ha att det blir oavgjort? Det hade varit helt sjukt. Nej, då kör vi elimination ifall det blir oavgjort. Ja. Ah, Kalle fick jag dig! Nej. Men redig röv. Redig röv. Det är jävla balle. Min lilla balle, Kalle. Nu jävlar, nu så kör vi mot. Nej! Nej! Vart är du, Andreas? Jag kommer där. Jag gör samma sak som du gör. Fast jag du vet sak. Jag är i luften. Nu åker vi dit samtidigt så vi kanske krockar. Ah, nej! Oh. Nej! Plus minus noll. Ja. Ah. Jag står och brinner! I slutändan. Brinner Adrian? Jag stod i elden som Walter lämnade. Döda Adrian. Döda Adrian. Skynda dig. Jag litar på dig. Okej, snipe, snipe. Är någon jag litar på dig? Du, Andreas. Kom igen! Jag missade. Ja. 10-10. Det är inget bra, Andreas. Inget bra. Jag vill nästan låta dig åka förbi så jag bara kan säga tuff, in i cockpiten. Va? Pulla dig trigger. Ja, men gör det då. Det är ju street cred till dig om du klarar det, men... Okej. Okay. Åh, tiden är ute! Nu blir det elimination istället. Kalle är eliminerad. Jag mot Andreas. Va? Nej, jag är också med. Nej, men du död. Nej, jag är inte död. Du har inte ens ett aeroplanino. Nej, jag har visst ett aeroplanino. Så där kan jag inte alls göra. Du snackar så mycket skit, Walter. Jag snart är där aeroplanino. Jag är på väg nu. Ifall du lyfter med det flygplan, kommer jag skjuta ner dig, Walter. Ja, men försök då. Okej. Okay. Nej, sluta. Nej, alltså jag är equipped med de här grejerna. Nej. Ja, that's my boy. Jag får inte se dig. Nej, försök bara. Försök. Det är bättre två mot en. Det är roligare. Nej. Åh, Andreas, jag såg att du justerade vingen där för att lappa till. Jag överlevde också faktiskt. Försök bara skjuta ner mig, Kalle. Försök bara. Träffar du där, Adrian? Nej, det var jävligt nära. Jaha. På min cam så stod det att jag vann. Nu ser jag knappt det, jag ser bara dina blinkande jävla lampor. Det är så mörkt. Det var att jag flyger i ett snorgrönt plan. Hej Andreas. Adrian, men det är två nu, vad fan. Du hade inte eliminerat mig. Hur fan ska jag kunna. Roligt avsnitt. Hur ska jag kunna, jag vet inte vad jag ska. Hur ska jag kunna försvara mig mot det? Ja. Vänta, nu är det med. Ja, okej, Andreas. Jag kör ner i marken. Jag tänkte att det var vi två mot varandra. Ja, men hur då? Grattis, det fula laget. Ja, vi vann! Det var ett roligt avsnitt. Det var lite för enkelt faktiskt. Alltså, det var roligt, svart att fuska. Jag har ju märkt det tråkiga med det här. Det är att det är obalanserat på det sättet att vi, det enda vi gör är bara stå och skjuter och skjuter. Alltså, det händer ju inte så mycket. Fast det stod ju 10-10. Ja, men det är ju för att ni kraschar hela tiden. Nej. Jo, det är. Ni får 3 poäng ifall ni dödar oss. Ni dödar oss flera gånger. Vänta. Titta på oss inte själv. Ja. Det var i alla fall, det var kul. Att döda, ja. Ja. Ja, men nu är det sista rundan då på marken. Ja. Men vi syns framöver i fler GTA-videos. Vi släpper GTA på måndagar, onsdagar, fredagar. Och ni får jättegärna prenumerera på Dunderspelare, för vi släpper mycket annat bra, andra spelserier också, som kanske intresserar er. Hej då, och ha det så bra. Doodles!